Vården av barn och vuxna med post-covid har en rad brister. Det här visar en helt ny rapport som presenteras idag. Ja, det handlar bland annat om att patienterna inte blir tagna på allvar, att vården inte är tillräckligt tillgänglig eller samordnad och att regionerna inte ser till att ny forskning sprids så att den når patienterna. Vi säger god morgon och välkommen hit till Siri Ståhle från Myndigheten för vård- och omsorgsanalys som har gjort den här rapporten. Välkommen. Tack. God morgon. Ja, ni har gjort en enkät med ungefär 1400 personer med post-covid. Drygt hälften, 52%, svarar att de inte blivit tagna på allvar av vårdpersonalen vid minst hälften av gångerna som de har sökt vård. Vad säger du om det resultatet? Ur ett patientperspektiv är det helt klart en brist. Vi tror att det kan relatera till det osäkra kunskapsläget som finns i vården. Vi jämför också med andra personer som inte har post-covid och vi ser att just personerna med post-covid i mycket högre utsträckning upplever att man inte får den vård man behöver. Mm. Enkäten visar också när man pratar med anhöriga att även barn som söker för post-covid inte heller tas då på allvar, de upplever i alla fall inte det. Mm. Vad är det vårdpersonal behöver bli bättre på när det gäller post-covid, både kring vuxna och barn? Vi tror just att förutsättningarna i vårdmötet måste stärkas. Att man ska ha förutsättningar att prata med patienten, informera om det aktuella kunskapsläget, förmedla den kunskap som finns, göra patienten delaktig, prata om förväntningar och behov och verkligen kunna möta patienten i det. Då. Mm. Så att, liksom, att inte bli tagna på allvar är ju allvarligt i sig. Mm. Men dessutom så upplever också över hälften av personerna med post-covid att de faktiskt har blivit nekade vård dessutom. Mm. Vad är det som de vittnar om? Ja, men de beskriver att man inte har fått komma till vården i den utsträckning man behöver. Att man har behövt vänta mycket på grund av att man kanske inte fick söka vård för att man hade förkylningssymptom till exempel. Och det har funnits restriktioner kring det. Man beskriver också att man i högre utsträckning vill ha utredning och provtagning. Men även en bättre uppföljning och återbesök i vården. Mm. Men blivit nekade, då är det mer att man har fått höra att nej, men du får inte komma hit. Nej, eller du får vänta. Ja, precis. Men alltså, kan man som patient alltid räkna med att få den vård man vill, eller ska man ska väl lita på att vårdpersonal gör det som är rätt? Ja, men precis. Vården måste ju ske utifrån medicinska prioriteringar och utifrån behov. Men det är också viktigt att det sker med evidens. Och vi tror att här är det just en brist att vårdpersonalen inte riktigt har kunnat förmedla den kunskap som finns och kommer nå patienten och förklara att ja, det här finns det evidens för, det här kan vi göra. Men den här delen den kan vi inte göra för det finns inte tillräckligt vetenskapligt stöd för. Och så är det en dålig kommunikation där och så blir det missförstånd. Mm, så man känner sig negligerad. Ja, men precis. I rapporten framgår också att regionerna har varit dåliga på att se till att ny kunskap och forskning, som du var inne på, når vården och patienterna. Men vad leder det till för brister i förlängningen då? Ja, men det leder ju till att kunskapsnivån är väldigt ojämn mellan olika personer. Och att då blir ju behandlingen olika beroende på vem i vården du träffar. Och det blir en väldigt ojämn kunskapsnivå i vården. Vi kan inte säga vad det får för medicinska effekter. Men vi tycker att det här är väldigt viktigt för regionerna att tänka på hur man sprider kunskap och vilka insatser man gör för att vårdpersonalen ska ha aktuell kunskap. Det är samtidigt inte specifikt just för post-covid utan verkar vara en generell brist i vården. Mm. För då är det klart att det blir olika behandling var i landet man söker vård. Ja, ja, men precis. Om kunskapen är väldigt olika. Ja, ja, alltså, och vårt system är uppbyggt som det med regioner. Då. Det finns ju diverse politiska diskussioner om. Men när det gäller just post-covid-vården, hur skiljer den sig över landet? Mm. I alla regioner är primärvården basen, men sen är det ett antal regioner som har specifika post-covid-mottagningar. De arbetar också på väldigt olika sätt. Så att beroende på var i landet så har du tillgång till olika vård och olika kompetenser. Och vissa får kanske mer utredning, andra får mer rehabilitering. Hur samordnad vården är skiljer sig. Och här tycker vi att regionerna verkligen behöver utvärdera vården och se vad kan man lära sig, vilket omhändertagande har bäst effekt för patienterna och vad kan man lära av det och sprida de arbetssätten då. Mm. Och de här olika post-covid-mottagningarna som finns då på vissa, inom vissa regioner, vem
Vem ligger bakom initiativet till dem? Det är lite olika. Det skiljer sig mellan regionerna. I vissa fall kommer det från professionen, från läkarhåll, att man har sett ett behov. Ibland kan det vara ett politiskt initiativ. Det beror lite på, befolkningssammansättningen, vilka upplevda behov man har och sådär. Mm. Det finns en studie från Nederländerna från tidigare i år som beräknar att långvariga symptom förekommer hos var åttonde person som haft covid-19. Dessutom blir ju folk fortfarande sjuka i covid-19. Mm. Vad skulle du säga är det viktigaste för regioner och regering att göra nu framöver? Mm. Ja, men vi fokuserar just på det här med kunskap som en väldigt viktig insats. Att man i takt med att det kommer ny forskning uppdaterar de kunskapsstöd som finns så att de är uppdaterade med den nya kunskapen. Men också se till så att de sprids och används i vården, att vårdpersonalen har tillgång till dem. Just som jag var inne på tidigare, att regionerna utvärderar den verksamhet man har idag och ser vad man kan dra för lärdomar av det. Och till sist också att man jobbar med patientmötet och skapar bra förutsättningar för att patienten ska få ett bra omhändertagande, bra bemötande. Det handlar bland annat om resurser som man har tillräckligt med tid i vårdmötet. Mm. För det låter ju som att det här är en ganska stor patientgrupp som verkligen inte mår bra. Ja, vi vet idag inte exakt, men precis den studie som du relaterade till, ungefär 12%. Det. Mm. Mm. Den här rapporten kom ju på ett regeringsuppdrag och nu presenteras den senare idag. Ja. Hur tror du att den kommer tas emot inom vården? Ja, men vi hoppas att den kommer ha bra spridning. Vi brukar ofta höra att våra rapporter läs och verkligen används i vården. Så jag hoppas att den här kommer ha det också. Mm. Återstår ett steg. Vi tackar dig så mycket, Siri Ståhle från Myndigheten för vård- och omsorgsanalys, som alltså ligger bakom den här rapporten. Ja.